Tobio och kikar in Omex 30 och SP500. Och det är för den 17 i 12. Vi kan kika in lite på här. Vixen drar iväg idag. Typ runt 9%. Här kan man kika lite på Russell och SP500 och sånt, att det ligger på runt 1% minus då. Men vi stämplar in i Omex 30. Vilka upp, vilken datum? 12, det vänder ner. Oj, så vi tar här. Jag trycker rätt också. Ja, här kan det ju bli rött här då. Så vi ska kolla på parabolik, är fortfarande också rött. Bort med den. Tillbaka till så. Vi tar och går in i intimes upplösning. Punkter 38 och 46, och som vanligt 45 cykeln kom in där. Därifrån till dit nästan, ja, nästan 30 punkter också där så. Nice it. Fippar därifrån till dit. Vi är precis vid den sista fippnivån. Ja. Men som det ser ut nu går USA rött. Och ja, kan tänka mig också att det blir lite rött i man också. Men det. Så ja. Tanken om också nu att det är sista veckan. Så många, kan man säga, ja, jobba på börsen och sen tar semester. Men jag kan tänka mig att förra veckan var så att alla, kan man säga, jobba fullt ut, och den här veckan som är nu då är semester. Det är vad jag har tänkt i alla fall, så vi får se lite hur det blir med uppdateringen i veckan och sånt där. Det är frågan om vi går ner mot datum 20. 20 på torsdag. Onsdag, om jag inte minns rätt, så har det räntebeslut för USA. Kan ju vara så att det går ner och ja, det tar positivt på något räntebeslut, och vi hittar en kortsiktig botten och vi vänder upp ja, några dagar eller kanske några vecka in i 2019. SP500. Ja. Om vi går ut lite först här. Vi tar månadsupplösning. Jag har månadsstängning där. Vi ska ta och kolla line chart. Så det är ju det. Vad som har hänt? Jo, alltså får vi månadsstängning under 26,40, så ja, det menar jag alltså att vi gjort högre toppar och bottnar. Vi har gjort en lägre topp, bryter den och tar ut en botten som sticker ut. Det är lite nu med alla tidsupplösningar, så visar det ju neråt för USA. Och ja, då blir ju att alla kikar ju neråt. Så frågan är om vi får en kortsiktig botten och drar vidare uppåt en sväng här. Och sen, ja, det är det med axlar, huvudaxlar, head and shoulder, eller vad som händer. Veckopplösning, kikar man lite. Det är också där botten sticker ut. Ja, vi är ju nere och svansar, så vi får se vad som händer nu i nu vet inte jag hur det stänger på fredag eller om det är en kort dag. Jag är väldigt osäker på det här, men datum 21 också. Kikar man så ser det inte så vidare positivt ut. Men om man
kika istället på här. Jag tar ju veckoupplösning här nu då. Simma här. Lagt till RSI 14 har gjort. Och vi börjar ju få lite positiva divergenser. Som exempel här att han gör ju lägre bottnar men högre här. Och kikar man tillbaka lite så, ja, vad har hänt då? Ja, då har vi fått in en botten och gång och sen är det dratt vidare uppåt. Så jag har lagt till Emma 100 också här. Har också varit lite som långvarig stöd exempel. Här gick vi upp och touch av. Då kommer ju blåsningen. Och som här gick vi in, eller gick ner och fick stöd. Ja, då var det lite som en zon kan man säga. Så här ser det faktiskt bättre ut när vi har en positiv divergens i veckoupplösning än här. För här bröt vi ju ner bra bit under EMA 100. Så, jag har tagit några stycken gjort det som här exempel. Där och där då. Så kör man lite så basic så hade man köpt här. Hade man köpt här. Hade man köpt här. Hade man köpt här. Så frågan är om jag är lite inne på att vi får en riktig urblåsning neråt då, och sen att det vänder på uppåt. Det skulle inte få någon mig på grund av det, så många nu som är så bearish. Så det här faller jag inne på. Vi går tillbaka till dagupplösning. Vi kör hajken. Jag är fortfarande röd. Parabolik också fortfarande röd. Vi får se vad som händer. Ja, jag nöjer mig så får vi se vad som händer i veckan. Om det blir någon mer uppdatering eller vad som händer så. Yes, ha det så bra. Ace, ace.